Så här är det, dagen är kommen. Jag har en custom map. Den är gjord utav JSR i USA. Och det här är liksom revision nummer, vad är det, den fjärde mappen jag får. Och det vi ska testa idag är egentligen att, ja, kan min 335 hålla jämnt? Eller i bästa fall kanske lämna Petters ETM som ni har sett tidigare på kanalen. Nu ska vi faktiskt åka och hämta upp en annan polare, Zacharias, som ska vara med. Och ja, förhoppningsvis kunna hjälpa till att filma lite. Vad tror du då? Vad jag tror? Ja. Det är vinst. Nej. Jo. Jag får stryk. Nej, tror du? Ja. Ja, jag får väl hoppas det. Tjena. Jag tror det där, eller du körde till Adam också. Jaha. På backen. Oj. Oh, jävlar. Tack. Kolla. Nej men vad fan. Leverans. Oj. Fantastiskt. Lemonad. Ja, men du, vill du testa innan eller? Nej. Nej, vi håller det. Nej, exakt. Vi kör. Mm. För att presentera Petters 1M lite snabbt så är det en N54-motor utrustad med Pure Stage 2-turbos, downpipes, chargepipe och intercooler från VRSF, armor speed, kolfiberinsug, avgassystem från Iceman, Valbro 450 lågtryckspump, 550-koppling och bilen är mappad via MHD och på E30 så lämnar den 471 hjulhäst. Men just idag så är båda bilar mappade på 98 oktan. Jag börjar bli lite nervös här för att jag ens ska kunna hänga på. Nej. Jag börjar bli kittnödig också. Ja, det är så. Ja, men bra. Då är vi på samma plan. Det har vi ju glömt. Både i, vad var det? 335 diesel, F31. Ja. Och 540. Ja, jag har fått spö alla gånger. Så förhoppningsvis är det här min lilla redemption nu då. Ja, jag tror att det blir det. Ja, du tror det. Jag börjar bli nervös alltså. Han ser elak ut i backspegeln, ska jag säga. Ja, faktiskt. Men det här är inte på film det här. Ja, vi får se nu då. Zacke håller i kameran så att... Sen om det blir officiellt eller inte, det är en annan femma. Jag kanske mörklägger alltihopa, vet du. Det har inte blivit någon film. Jag fick så in i helvete spö. Det var fan lika alltså. Det är akta hålet. Du, det går jämnt. Ja, men han kom in med lite med fart också. Ja, det gjorde han. Ja. Men ändå. Sväng in till höger här då, så sätter vi kameror och sånt där. I tre. Vad har du på E3? Ja, då var det 471. 471 till och med. Vad tror du då? Jag säger 340. 340? Jävlar, då har jag gjort något fel tror jag med min. Nej, men det är ju lite lika sätt att borde det inte vara 400 på hjulet kanske. Ja. Men han vill ju bara såhär, ja. Lite. Det, alltså, och han är jävligt snabb på växeln. Ja. Jävligt. Ja, det var fan en bra växling. Men det går fan helt identiskt. Ja. Helt identiskt. Fan vad kul! Helt identiskt. Ja, jag tycker det. Alltså, fan vad snabbt du måste vara växt. Ja, det var fan riktigt. fan vad schysst. Ja, visst var det kul. Det är helt identiskt. Alltså, jag har ingenting mer att ge. Sen måste vi peta i det. Ja, det har inte jag nämnt. Det kan jag nämna för kameran. För att det här är steg 1, eller vad jag ska kalla det. Det är min 98-mapp. Vi har en E30-mapp, alltså lite etanol, 30%. Vi alla har varit ute och känt på den och det kändes som att den var aggressiv alltså.
Men ja, det var fine-tuna lite så att, jag tänkte också när jag såg att du eller att du gjorde växling så tänkte jag ja nu kom men sen ja. Så bara nej så kom den upp. Du måste vara ja. Det är helt sjukt. Där har vi den. En jävligt skoj jämförelse och speciellt med tanke på att Petters bil väger ja, en tjänstevikt på 1500 medan min bil ligger på 1700 i tjänstevikt. Men nu var vi två personer i bilen och då har jag faktiskt vägt bilen med både mig och Saki och då är det 1800. Säg att det ska skilja 200 kilo mellan bilarna. Nej, skitskoj. Verkligen. Jag fick en form av fingervisning hur bilen går. Kanske inte helt identiskt när vi sticker iväg. Jag kan väl tycka att jag sover lite i starten. Men ja, så är det. Det är kul att se mellan växlingarna hur draget är. För det verkar ju vara, ja, som ni har hört, helt identiskt. Sen som många förstår, eller borde förstå, så går det inte att jämföra en vanlig 3-serie mot en M-bil. Jag menar, nu gjorde det rakt fram, men vad är det för test egentligen? Hade det börjat svänga lite eller att vi hade varit på banan eller någonting? Alltså man hade ju inte haft en suck. För min bil är ju till för att åka på tippen och liksom lassa med matkassar. Och hans bil är ju till för att gå på banan. Men jävligt kul. Och jag måste ju bänka bilen både på 98-oktan men även på E30 när väl den mappen är klar. Så jag tänker att det var det för den här gången. Och tumma upp videon om ni gillar den. Kommentera, prenumerera. Glöm inte det för det pushar mig så oerhört mycket. Och se att ni fortsätter att gilla mina filmer och att ja, man blir mer taggad helt enkelt. Säg så, ses i nästa!